Edvin, vad ska vi göra idag? I don't know. Nej, det är fel. Hilda, vad ska vi göra idag? Conquer! I dare you challenge heter det på engelska, Hilda. Samling eller conquer? Yes you do, bitch! Shut the fuck up! Can you see yourself? You're the bitch! Ah, sätt dig Ture, sätt dig Edvin. Annars slår jag ner dig, bokstavligt talat. Vänta Hilda, vi måste sätta oss. Ture, I dare you. Du ska gunga i babbisgungan och sen komma loss och stoppa ansiktet fullt med snö. Nej. Inte snö, det gör ont. Ja. Ja, du måste. Jag är en bebis. Oj, vad roligt. Och då kanske blir lika smart som en någon dag. Ture? Little Hilda, I dare you. Me. Ja, du Hilda. Du ska hålla i den där frosttinken och säga jag älskar frost. Vilken frosttink? Där. Fel! Du är ute! Du är ute ur tävlingen! Okay, Hilda är ute, hon har förlorat. Jag älskar frost. Jävla nazist! Nazist! Men du gjorde så här. Okej! Okay. Jag älskar frost. Det är det bästa jag vet. Det får duga, det får duga. Okej, okay, det är din tur nu. Hilda, I dare you. I dare you. Hon säger I dare you, Hilda. Hilda därar Hilda. Okej, vad ska jag göra? Leka med bilar och säga jag älskar bilar. Yeah. Fan vad dåliga ni är. Ja, fett dåliga. Det här går så upp på nätet. Edith, I dare you. Du ska springa runt här och skrika jag älskar Hello Kitty. Yeah. Okej, okay. Edith är ute. Hon är ute i tävlingen. Ja. Hon får ett halvt poäng. Ett halvt poäng. För det där, hon skrev bara en gång ganska lågt. Okej, nästa. Jag kan... Moltas, I dare you. Till att göra vad då? Gunga och säga jag älskar hästar mer än något annat från den där lilla konstiga saken. Och du måste skrika. Ja, skrik. Ja. Okej, där får jag köra. Kör. Jag älskar hästar mer än någonting annat! Aj! Aj! Den var bra! Vem? I dare you, Edvin! Wow! Du ska göra en snöängel, fast du ska inte göra det på ryggen, du ska ligga på magen. Med ansiktet ner i marken, där borta. Run. Hilda. I dare you. Vilken Hilda? Min. Lilla Hilda. Min. Ja!
Hilda, jag utmanar dig på att springa runt i hela världen och skrika jag älskar och leka mamma, pappa, barn. Det gör jag nästan hela tiden. Jag älskar att leka mamma, pappa. Under the sun, the bastard.